Tjena, mitt namn är Kalle Westling, 14 år från Sollentuna, Stockholm, Sverige. Ja, jag är en person som älskar att åka skidor. Jag är en person som prövar nya, dumma saker om någon säger till mig. Jag har hoppat park sedan jag var 11. Sen har jag åkt skidor sedan jag var liten. Knappt. Och min säsong har flyttat på riktigt bra i år, men tyvärr så har jag inte fått jättemycket filmer. Mitt mål med skidåkningen är att ha kul, göra stora tricks men med stil. Ja, här är min edit. Enjoy! Yeah.